Min nya bok, AI alla ämnen, den ultimata guiden till högsta betyg, finns lagom till terminstart. Och den kommer överträffa allas förväntningar. Min första bok, MVG Allt, hemligheten om att få högsta betyg i skolan, blev en nationell supersuccé med tusentals nöjda läsare. Min nya bok är en uppföljare till den. Energi, motivation, inspiration och kraft är så jag sammanfattar den nya boken. Här har jag skildrat de allra bästa och nödvändigaste studieteknikerna och de mest nödvändigaste tipsen för en lyckad skolgång. Ett helt klart måste för alla studenter som vill lyckas i grundskolan och gymnasiet. Men inte bara bra betyg, utan de bästa betygen i alla ämnen. Därför uppmanar jag att alla studenter skaffar boken inför terminstart.